Detta har hänt. Mitt namn är Tim Hooper. Ansiktet du kommer se på framtidens mjölkpaket, dude. Smörkult! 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 Och så fortsätter det. Hallå, Stina från din klubb har typ snott min outfit rätt av. Alltså nästan till. Hon har en annan sadel bara. Ja, men jag har snott. Du måste blogga om det här och säga att... Alltså, jag har paxat färgen blå. Nej, men vad fan, de är tvungna hoppa av hästen. Jag ska säkert dansa. Jag är bättre än dig. Jag är liksom cool innan man ens blir cool. Ja, fast jag är ju coolare än innan man blir coolare. Jag är liksom coolare än en grävling. Visst sant? Ja, men jag är faktiskt ett träd. Oh no. Det är också news av all. Dude! Jag gissar att du inte vill ha mer av min sommardrink. Men jag tänkte att du ville testa en annan. En som är lite mer chill. Det är bara att smaka. Jag kallar den för Mystery Drink X. Det är majs som jag mixat med jordgubbar, banan, broccoli och sirap. Lite mer chill, men fortfarande en upplevelse. Du behöver inte vara som strutsen och vara blyg. Varsågod. Alltså, jag tar gärna bara banan och jordgubbar. Nu dricker jag. Men så god. Det smakar vidrigt. Du bestämmer dig för att det förräcker. Du blir lite svimma igen som förra gången. Paprika! Du ser inte ut att må så bra. Matar den här drinken någon höjdare heller? Nej. Nej. Nej, paprika också. Dra mig i örat. Du tror inte att årets turister kommer gilla mina sommardrinkar. Det handlar inte om att gilla. Det handlar ju om upplevelsen. Det är som en giraff och pingviner, dude. Det spelar ingen roll att de lever på två olika platser. Ingen av dem kan flyga till den andra ändå. Men dude, har du någon idé på sommardrink vi kan göra som turisterna kommer till kom? Du har det! Smörkult, dude! Tyvärr så sticks inte kaktusarna här längre. Eller med andra ord, så har jag använt upp alla mina ingredienser. Men jag har min ingrediens uppe vid diskot i Fortpinta. Säkerhetsvakten lovar att ta hand om det tills jag fått upp allt här på stranden. Alltså gå att äta blir ju snabbt dåligt i solen. Dude, ska inte du kunna rädda upp till honom och hämta mina ingredienser? Smörkult. Vem är som DJ? Det är jättedålig musik, ja. Jag gillar inte Raptor. Hej. Jag hittar inte min häst. Hej, hej, yo, hej, yo. Let's go to the mall today, today, today. Så. Everybody come and play. Jo, vi håller på för fullt och svarar på frågor och sådär. Ja, vi har. Så det kommer komma upp när vi åker på fredag. Så från och med det kommer det komma upp lite. Men alltså, nej, det är så inte... mycket frågor. Så jag har sagt till Kim liksom att vi kommer fortsätta svara på de här frågorna tills alla är slut. Men det kommer liksom ta ett tag, så om inte din fråga har kommit upp. Så på måndag kommer. Tyvärr hoppar jag över de som är biljetter. Ja. Så allas namn kommer inte att nämnas och sådär. Men... Är du här för att hämta Tims varor? Ja. Lyssring! Följande är Tims saker. Ser du till att han får dem? Utmärkt! Utgå! En riktig... Nya hästar hela tiden, för de blir såhär utslitna av allt jobb de måste göra här. Bära tunga saker och jordigt bomma och sådär. Finns det någon med... Kalle, finns det någon med sån här... Ett kommentar på Star Stables gruppsida på Facebook. Jag ska kolla snart. Jag testade att installera Adobe Flash Player och skulle se om det funkade. För att tydligen så hade det kommit en ny version och man behöver installera det för YouTube. För att det skulle funka på YouTube. Sen tänkte jag att det finns kanske någon koppling, men nej, det fanns inte. Ja. Det går inte att rida in med hästarna här på dansgolvet. Nej, det gjorde inte. Men vad fan, nu kommer jag ute till team. Out, peace, Brigitta! Tack för att du hämtar mina saker. Dude, du är ett riktigt träd som hjälper mig med allt. Jag menar verkligen, ett riktigt stort träd. Typ en ek med löv. Nu ska vi bara förbereda ingredienserna så kan vi göra en sommardrink som besökarna kan digga. Jag sätter igång så får du säga vad du tycker. Dra mig i örat! Du menar att jag inte ska använda mig av bananskalet? Det är väl de som är själva bananen? Det är kanske bättre att du förbereder ingredienserna. Lust att göra det, Brigitta. Smörkult! Ja, men jag kommer ju använda bananskalen också.
Jag kommer ha i lite sand för att få den här upplevelsen. Inte. Vi kanske kan fråga Ed om vi kan få hans, låna hans specialsås. Ja, just det, hans specialsås. Då ska vi se. Här är bananer, vindruvor, äpplen, blommor. Ja, det har vi. Åh, oh, det ser riktigt härligt ut. Använd ingredienser. Apelsiner har jag också. Clementiner. Allt möjligt. Som, det blir en riktig smoothie där. Ett kokt ägg med. Ja, du det. Nej, du. Nej, jag slängde ju mitt ruttna ägg. Ja, ah, nej, vad synd, annars kunde du ha med det. Ja. Paprika, vad fint! Jag har förberett alla ingredienser. Får jag krokodilhud på armarna? Då ska allt bara mixas som en kamel då. Eftersom du gjorde så fint jobb ingredienserna så kan du få att blanda ihop allt. Även om du inte diggar min kombination av ingredienser så har jag sjögräs på sanden när det kommer till när man mixar. Se till när du är redo så kör vi igång och mixar drinkar som äkta bartenders. Yes! Lyssna på Tims instruktioner för att göra en sommardrink. Tusen också, jag fick inte blanda själv här. Plocka upp isen. Lägg isen i shaken. Ja, men tusen vad fan är shaken då? Jag undrar också. Skynda! Eller var bara hem, lägga den med på. Mätt upp sodan. Är det sådär ni har tid på? Ja. Shit. Blanda i sodan i shaken. Plocka upp frukten. Blanda i frukten. Oh, jag höll på att blanda i min hacka. Bettan. Shaka nu ihop allt ordentligt. Nu skakar jag. Åh! Jag lyckas. Jag blir en förträfflig god drink. Paprika! Vad duktig du var. Jag är riktigt imponerad. Då är det min tur att smaka på din sommardrink, Brita. Paprika! Det var ju en helt annan upplevelse. Inga elefant i magen eller danningar i hjärnan. Fenomenalt! Ni måste låta gästerna på stranden få provsmaka den här. Ta du med dig det här smakproven och dela ut dem. Smörkolt, Brita! Är det någon som vill smaka? Smörkolt, Brita! Ja, är det någon som vill smaka? Någon? Hallå? Någon här borta? Någon i båset ja, kanske? Ja, här var någon som vill smaka. Här, hej. Åh, oh, vad smärre. Smaka. Vad smärrigt. Åh, vad smärrigt. De här såg där förut. Åh, vad ugly hon var. Rosa tandtår. Så ugly. Nu har vi en kvar, jag hittar inte det du kallar. Vad sa du? Är det du som ska ha den sista drinken? Ja, antagligen. Här var det. Jag känner mig lite törstig faktiskt. Åh, en sommardrink. Tack så mycket. Är det någon som jag känner igen? Alicia Starnight har kommenterat. Ja. Hon säger tack så mycket för att ni informerar oss så bra om vad det är som pågår. Mm. Det känns lite som sarkasm. Eller vad tror ni? Jo, det tror jag. Men jag säger det. Anställ mig så uppdaterar jag allihopa. Dude, dra mig i örat. Folk har kommit hit en efter en för att köpa fler sommardrinkar. Allt tack vare dig. Vilket bra jobb du gjorde. Out, peace dude. Vet du vad det bästa med stranden är? Förutom sjögräs, fåglar och framförallt badankor. Badbollar ju! Paprika vad det är bra. Jag brukar sälja badbollar varje år. Det går åt som snö en snöstorm. Enda problemet är att det är så jobbigt att blåsa upp. Man måste ju blåsa som solen själv. Ingen gillar det. Kan du tänka dig att blåsa upp dem? Smörkort, dude! Alltså, gör han någonting själv? Nej, han hur har han klarat av att ha den här sandbaren utan oss innan här? Jag bara frågade Hanna så här, jag bara snuskanna så här, jag bara är det sega uppdrag? Hon bara nej, alltså man ska bara göra lite sysslor typ. Jag bara var bra och nu typ en halvtimme senare jag bara hallå, de var ju jättesega. Ja. Men hon är väl en sån som typ gillar långa uppdrag. Jag får ju panik. Ja, det är nice. Hoppas vi får ett par ballerinaskor, jag hoppas på det. Ja, jag hoppas också. Paprika, jag är imponerad. Redan innan jag var imponerad. Tjejen, du är smörkorn. Nu när alla badbollar är uppblåsta kan vi sälja dem. Skulle du kunna sälja dem på stranden till turisterna? Så passar jag baren. Smörkorn!
Men jag kan passa barn så kan du sälja. Smörgård! Ja. Passa barn du så säljer jag. Här, vill du köpa en badboll? IQ badboll. Ha badbollen här. Vi säljer bara till personalen här. Ja. Så här, de fick särskilt strandkläder ut. Nej. Tack, här. Jag behöver inget. Nej, skit jag tog bärts. Hon vill inte ha. Nej, vill hon inte det. Jag är ingen bra säljare. Här du, ta en badboll. Jag ser att du vill ha den. Jag tar en. Säger de något ifall de vill ha den eller inte vill ha den? Ja, tack. Jag behöver ingen. Nej. Men du, här. Nu. Här har vi. Jag får kasta den i huvudet på den. Jag vill gärna ha en badboll. Ja, hon vill ha den. Så. Vi valde fel person, jag tror. Ja. Hon här var ju snygg. Oj, oj, oj. Jag glömde att spana in. Sen har du blöjrumpa. Du missade en blöjrumpa, kan du? Paprika, det är ju snabbt som snö. Jag måste beställa hem fler, så duktig som du är. Mm. Oh, jag. Dude, du ska bara veta vilket träd du varit som mig. Ett träd med löv och stam. Inget vinterträd här inte. Som jag lovade så ska du få vara första att delta i årets strandtävling. Stötsa fram som snigeln på hajen och visa mig vad du går för. Oh. Jag måste hitta mitt. Nu står den här igen. Ja. I uppdrags... Ja, det gjorde han. Det är gott. Coolt. Nu kör vi. Tävlingen startar. Okej. Oh. Nej men gud, ska man upp på bryggan? Ja, jäkla. Ja, det ska man. Vad kul. Åh jävlar, jag höll på att ramla ner. Jag laggade till. Nej, jag ramlade ner. Det är inte meningen att man ska skriva ner. Nej! Jag ramlade ner. Jag kommer att få börja om. Jag kommer ju aldrig hinna upp det så sakta som helst. Tusan också. Ah, vad kul, man ska hoppa. Sen måste man typ trava i loppet. Vad fan ska man nu då? Vi svänger här. En ny levlingsbana eller? Ja, antagligen. Precis vad jag ville ha. Nej, men ska man upp här igen? Halleluja, halleluja. Det går snabbt. Nej, man bara... Räller man bara runt hela tiden. Alla bara... Ja. Var det som man rider bara? Nej, man skulle visst hoppa där. Fanns det en liten brygga där? För sådana som inte klarar 5 meter. Typ 1 meter. Jag kommer förlora loppet. Jag kommer förlora loppet. Fan! Jag som hade kommit så långt, jag ridit i en hel minut. Åh! Oh. En hel minut. Ja. Jag hade ju det. Här har jag aldrig ridit in. Nej. Över vattnet. Till den här sidan. Nej. Nu kommer jag ju få bäst. Någonsin. Åh nej, så ska man upp igen. Ja. Det var där jag filade. För jag typ missade det och så hamnade jag på sidan av bron typ. Och så bara, är det var kanske. Det gäller verkligen att så här hoppa av i sista stund från bryggen så man kommer så långt som möjligt. Målet var precis den sista där. Så du misslyckades precis i målet. Ja, typ som på den svåra grönix att man bara ska... Hoppar man ner i vattnet? Ja. Jag såg lite, det var galen bana. Kommer den finnas hela tiden? Antagligen. Ja, det är lite rolig. Paprika, vad du var duktig! Det gäller att ha baddräkt med sig när man ska göra det här. Ja. Outpace, Brigitta! Paprika, vilket lopp du gjorde! Du sprang som krokodilen i skogen. Fenomenalt! Dude, som tack för all hjälp så har jag fixat en present till dig. Jag måste tacka dig att du är... ett sånt äkta träd. Nej då, det är ingen ny drink. Det är något mycket bättre. Ett par ballerinaskor. Åh, en tröja. Varsågod. Eller saltgurka som jag också brukar säga. Hoppas du kommer gilla presenten. Saltgurka. Det blev jag... Är det gurka? Gurka. Gurka? Alltså jag hittar ingen t-shirt som vanligt. Jag hittar aldrig det jag får. Ja, jag hittar.
Jaha, oj, jag måste. Där. Jag hade fortfarande ett grönt utropningstecken. Jag kanske ska prata klart med honom. Ah. Ibland är det lite förvirrat när man lyssnar på det. Typ man bara... Nice. Jag känner så, berätta, hur ser den ut? Den är blå. Det ser ut som man nej. Har en... Den ser, nej, men alltså den, det ser ut som att man har en rosa t-shirt på sig med ett turkost linne över med rosa mönster. Och så står det typ någonting på den. Jag ska se om jag kan gå närmare och se. What? Den är fett ful alltså. Oh, yeah. Jag menar mindre fin. Det står beach summer 2012. Nej, 2012. 2012. Det var typ av hösten att se. Det ser inte ut som en femma alltså. Det ser ut som det står 2010. Alltså det här. Ja, 2010. Vänta, jag måste... Det är lite svårt att ha kan. 2016 kanske det står. Men det är inte heller rätt. Oavsett. Det är inga femma i alla fall. Okej, 10, 12 eller 16. Det blir bra. Mm. Nu ska jag byta om igen. Jag vill inte ha den här tjejen på mig. Mm. Ska vi kolla in de nya kläderna också då? Ja, vänta, jag håller på att dansa här nu. Ja. Låt honom dansa för tusen. You are a dancing queen. Det är en jättesnygg dansmösa. Ja, hur gör man då? Visa ställe alltså, visa. Men det är någon som står här inne med sin häst. Det är inte tillåtet att ha häst här. Nej. Jag icke de som har häst. Cecilia Shadow Dawn. Inte snällt. Inte snällt att ha en häst här inne. Hada sprang iväg innan. Hon måste ha uppfattat. Okej, okay, nu ska jag lära mig. Oh my god, vad sexigt. Nu har du en ny fortpinta dans lära dig, Kim. Ja, nu måste jag träna upp det här. Så att jag kör den ute på nattklubbarna. Det är jättedumt för kameran. Man måste hålla, måste du också hålla kameran? Ja, det måste jag. Annars så hamnar man den på baksidan liksom. Oh, perfekt dansmus där till raptormusiken. Alltså, jag kan ju ställa upp så här danstävling och kommer vinna. Hej ja, oh, hej. Du måste säga hej till mig. Hej, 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 hej. Ja, men måste du ställa iväg? Jag ser ju inte min egna dansmus. Hej, hej, hej. Ja, jag också har problemet. Hej, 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 hej. Jag ser ju inte att du dansar. Nej, jag vet. Alla står ju typ stilla. Ja. Akta. Nu ska jag dansa mot dig. Jag ser inte. Jag ska skaka lite rumpa mot dig. Hej, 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 hej. Vad fan, jag har en egen låt. Hallå, jag får inte upp spelet igen. Jag typ råkade trycka på något konstigt. Alltså? Och jag hatar när jag är det här. Jag får inte våga jag får tillbaka det. Ah, det var fint alltså. Nu måste jag avvidga alla jiggade så att alla ser här i klippet att jag faktiskt avvidgar också. Duktig. Alltså jag kanske måste tvångsavsluta för att säga väl. Alltså? Jag måste testa det, vi har något att klara. Ja, vi skulle kolla in kläderna också. Ja, jag vet, men jag var tvungen att tvångsavsluta för att se ändå. Okej, då kollar vi in de nya kläderna. Du har ju nya brillor på dig. Det har jag. Alltså jag var tvungen att visa, jag såg dem och så blev jag typ jätteglad för att de var så himla fula. Jag tycker de är jättefina. Då var jag ju tvungen att visa dig och du bara, de måste jag ha. De var fina, du kan inte säga att de är fina. Alltså de är gräsliga, det ser ut som att de ska... Alltså det ser ut som att man ska ha när man ska snorkla, du vet. Såna som åt typ. De var rätt dyra också. 140... Vad var det som kostade? Ja, 149. Det kostar de. Och det är inte så liksom att... Det alltså. Starcoins också, hör jag kallar 149 Starcoins. 149? Mm-hmm. Vad var det då? Jag missade. Solglasögon. Ja, oh, gud. Fula solglasögon också. Ja, fula också. Ja. Okej, men kolla igenom kläderna. Ja, det ska jag. Men ni dansade på stranden, va? Ja. För här kom en fråga om att hon undrar varför man inte kan säga när andra dansar på stranden. Ja, det kan man inte.
Alla andra ser typ still för en, eller så. Okej, det måste ju vara någon slags bok. Men om man inte har lyckats. Hade jag varit deras informatör som informerar, så kan jag ju så hade jag meddelat att det fixas till nästa. Ja, det är ju bra, Kim. Kim fixar. Ja. Ska vi kolla in kläderna eller? Ja, jag kollade för länge sedan. Ja. Ja. Så allt här är nytt alltså? Allt är nytt i den här shoppen. Mm. Så då har vi den här första trön som jag tyckte var jättefön. Alltså det är ingenting som är direkt min stil sådär. Det är en blå strand-t-shirt. Ja. Det har såhär räfflor längst ner, det var inte pretty. De här blå strandshorts som är skit. Alltså jag har aldrig gillat shorts såna här på Starstable. Men de är så fluffiga typ. Ja, jättefula. Ja, ballerinaskor. Ja, ballerinaskor. Bruna strandballerinaskor. Ja. De vita glasögonen var ganska coola. Typ som ett pilotbrillo, vita pilotbrillo typ. Ja. Ja, vad är det med? Turkos strandt-shirt med linne. Ja, men det är typ en sån vi har på oss för att den är... Ja, precis. Kalle, det kommer till en kjol. Den är vit och turkos. Den vill jag ha, den kjolen. Den var jätten passar ju. Fast då måste jag, man ha den här vita turkos strandt-shirten. Ja. Man måste vara beundrad med för att binta strandverksamhet. Japp. Ja, det kommer ta en stund då. Det här, nej, kan ju bli, det här kan ju bli Glorious Arrows nya outfit. De här skorna, de var ju också fina. Gula strandsneakers. Och så en keps till. Och så glasögonen. Nu ser jag ju inte det som är till häst. Eventuellt skulle kunna köpa är det här trendset och linderna och det. Ja, jag måste hämta min häst, jag ser inte. Här då, trendset, var det du skulle köpa? Nej, men jag säger att det här sättet hade jag typ kunnat tänka mig att köpa kanske. Ja. Jag tycker det var ganska fint. Ja, det var faktiskt fint. Jag kommer nog inte använda filten så mycket. Jag tycker inte det var så himla fint. Men typ trendset och salen och linden och köpen. Ja. Ja, det är fint. Tack för den här uppdateringen, Star Steven. Ja, tack för att uppdatera igen. Kul. Nej, jag kan inte tacka än. Bara tack så jävla mycket för att jag kommer in. Ja, vad kul. Imorgon blir det Walking Dead. Ja. Sen blir det lite soft sound. Och sen är det måndag. Och då är vi... Eller vi åker ju i Göteborg. Men på måndag så blir det ju frågeavsnitt. I alla fall. Mm. Och så kommer det bli lite frågeavsnitt hela 2 veckor. Ja. Blandat med Walking Dead. Och lite andra spel som jag testar på. Sluta flytta på dig. Jag blir lite blöd. Höllebönad. Var det höllebönad? Jag har döpt om humpad till höllebönad. Man blir höllebönad. Tack för att titta. Hållbällad. Tack för att titta i alla fall. Hej då. Hade.